Anton, försäsongen är igång och det blir seger med 3-2 i Västerås. Och för din del, första seniormålet i karriären. Kan du sätta ord på känslorna? Nej, men det var kul att den gick in. Det var lite flyt då. Att den ville in, jag siktade väl kanske inte där, men ibland har man tur och den går in. Nej, det var skönt. Och som sagt, första matchen, hur kändes det där ute? Nej, men det var bra tryck. Jag tycker att läktaren också hörs, även om det bara är... Det är väl under 3000 där ute, men det känns som en fullsatt arena. Och det var länge sedan jag fick spela match och kul att äntligen få lira igen. Spela en kedja med Stockselius och Hampus Larsson, hur funkar det tycker du? De två gör det väldigt bra och gör det lätt för mig där ute. Båda de jobbar hårt. Jag försöker bara hålla mig där framför mål, så får jag en bra pass där till exempel från Hampus. Och det bara skicka in den. Nämnde det första matchen på ett tag. Du var ju skadad i slutdelen av förra säsongen. Hur har den här perioden varit att arbeta sig tillbaka? Nej, men den har varit tråkig. Det är ju att spela match som är roligaste. Och inte få göra det har ju varit jobbigt och tråkigt såklart. Och sen nu äntligen få stå där ute och spela är underbart. Man har längtat. Om du tittar på matchen som vi gör över 60 minuter, hur summerar du det hela? Nej, men de kommer ut flygande där i början. Får ett snabbt mål på oss. Och sen... Ja, det är första matchen med det här helt nya laget. Klart att inte allt sitter nu i början, det ska vi inte göra heller. Vi ska jobba under säsongen och bli bättre och bättre. Men vi lyckas ju vända matchen och vinna, så det är det viktigaste. För en del, vart är du med dig från den här kvällen? Ja, men att vi vänder matchen och att vi som lag kan göra det så tidigt. Att det är första matchen, men ändå att vi lyckas vända och vinna. Det är starkt att man kan göra så som lag. Så. Och skönt att vara igång, gissar jag. Jätteskönt, jag har längtat. Blomman, vi inledde första säsongen med seger 3-2 i Västerås och för en del du öppnar målskyttet. Hur kändes det ut om vi börjar där? Nej, men först och främst grymt kul att vara igång med lite matcher här. Vi har kört igång här, tränat i två veckor ungefär. Så att det var grymt kul att dra igång försäsongsmatcherna och så. Vi växte in matchen i mer och mer, så det ska bli kul att fortsätta träna och sen spela lite mer matcher. Ja, för att titta på vår prestation, vad finns det att ta med sig härifrån och bygga vidare på? Nej, men framförallt tålamodet vi har i vårt sätt att spela. Jag vet att det är tidigt på försäsongen och så, men ha tålamod i det. Jag försöker bygga vidare på det vi har tränat på de här två veckorna. Om du har mött det i tredje perioden, som ser man resultatet, är det som gör att vi vinner matchen. Vad ska vi ta med oss just därifrån tycker du? Nej, men tävlingsnivån här och som jag vet att du tjatar, men tålamodet som vi har, att vi växer in i matchen mer och mer, för max en match pågår i 60 minuter, så att det gäller att ha tålamod och kunna lita på sitt spel. Tittar du på din egen match, först och främst klivit på isen med ett A på bröstet, hur kändes det? Nej, men kul. Kul att få det. Så ska jag försöka fortsätta vara mig själv och försöka hjälpa laget på bästa sätt där. Sen två mål, dels ett målet och även det matchvinnande 3-2 målet. Vad kan du berätta om de båda kassarna? Nej, att första var väl lite mer turligt som studsade ut och så tror jag att deras mål var till lite urläge, så försöker jag skicka det på mål och så gick den in. Och den andra så, som jag sa, TK gör ett bra jobb förutom på kanten och så ser någon liten lucka och så lyckades den studsa in lite turligt. Så, men det var skönt att det ledde till en vinst. Och nu rullar det på, första försäsongsmatchen spelad, 6 kvar. Vad gäller det senaste vecka? Nej, men vi fortsätter träna på här, torsdag, fredag. Och sen även veckan efter det, och sen har vi en ny match nästa vecka. Går det så ett ord på känslan att återspela i Djurgårdsröjna? Grymt kul. Det är det man liksom tränat för och allt sånt. Så nu när det drar igång så är det bara att bygga vidare på det här. Så det blir riktigt roligt.